träffa mig på Svenska Bok- och Mediemässan den 5 mars. Tillsammans bygger vi ett nytt etablissemang där våra röster får höras och där vi fria författare och journalister säger vad vi tycker och tänker. Traditionellt så har författare och journalister alltid skapat debatt, men i dagens Sverige så är det väldigt tyst från de allra, allra flesta författarna, journalisterna och opinionsbildarna i frågor som rör Sveriges framtid. Därför behövs Svenska Bok- och Mediemässan med de fria rösterna som inte går i statligt propagandanarrativ utan som pratar fritt ur hjärtat och som ifrågasätter systemet som får hela Sverige att fara illa. Därför hoppas jag att du kommer till Svenska Bok- och Mediemässan för att diskutera, träffa likasinnade, utveckla tankar, idéer, få inspiration och känna att du är med och skapar ett tillfrisknande för Sverige. Är Bok- och Mediemässan som går av stapel den 5 mars. Kom och möt oss författare och journalister som säger sanningen om Sverige.